Först efter gymnasiet så började jag på en sån här grundläggande folkhögskola. Jag trodde nog att jag skulle bli fotograf eller bildlärare. Bildlärare var det. Absolut bildlärare. Lite sminkös också ville jag bli. Att komma in på skola var ju själva grejen. Inte det där att man skulle bli konstnär till yrket. Det var ju mer att klara av att komma in liksom. Som allting kretsar kring. Jag tror aldrig jag har varit så målmedveten som jag var på den tiden. Nu är det väl snart 20, nej vänta, 15 år sedan så började jag jobba i tusch på papper. Och det är bara tusch. Det först var det svart tusch och vatten. Och sen har jag liksom hittat färgade tuscher som motsvarar den svarta. För den är ju, grejen med allting är att det är helt permanent. Att går inte att ta tillbaka någonting utan du bara hela tiden lägger till och gör mörkare och mörkare. Och jag tycker om det, att det är liksom, att det finns en stränghet i tekniken. Men så har det sett ut på akvarellpapper som man köper på stora rullar och så rullar man ut och spänner upp. Själva den processen tycker jag jättemycket om. Och den här förväntan och de första dagarna liksom, det är jättebra känsla. Och sista dagarna också. Sen däremellan är det ju lite trögt. Så det är en lång process liksom. Håller ju på, det kan ju ta mellan, ja, det tar ju oftast 3 till 4 månader att göra en målning. Man håller på och jobbar och jobbar och jobbar. Månaderna går och sen är det här ögonblicket när jag visar. Då är det som att den blir till för första gången. Och då är det som att jag kan liksom se alla fel och brister och acceptera det. Och bara verkligen, nu. Okej, nu den ser ut så. Det blev sån. Då är det slut liksom. Och det är så skönt när någon kommer och säger, det är ju Jenna, min sambo, och så säger så här, rör den inte. Och det är liksom så här, man blir helt befriad. Nu får jag inte röra. Det är så fruktansvärt skön känsla. De nya verken, det är från foton som jag har tagit själv på en viktig plats där jag har varit och målat flera gånger innan. Och det är också en liten så här, lite förbjudet att vara för länge på samma plats. Och i det finns en lockelse också, kan jag känna. Att fortsätta gräva där. Min konstnärliga process. Ja, men först är det musiken. Och sen är det ju valet då. Vad är det som är viktigt? Och då kan det oftast vara att man har några, att jag sitter vid datorn och liksom, vilken bild är det jag ser först på skärmen som poppar upp? Liksom, vilken är det jag aldrig kan sluta titta på? Och oftast är det de som är lite för vykortsvackra. De drar jag mig till. Och då är det här bestämma storlek. Och då jobbar jag utifrån overhead, att jag för över bilden på overheadpapper. Går till en tryckargubbe på Kungsholmen. Han har ingen aning om vad jag håller på med, det är så skönt. Han bara står och röker lite. Och så kommer jag in där och så skönt att bara lämna bilder så får man dem på plastpapper då, så här fina utskrifter. Och sen lägger man på den på overheaden och så prövar jag fram och tillbaka med olika. Och det känns väldigt tydligt när det känns rätt, tycker jag. Och det brukar ju vara att man har en viss skala inom sig som stämmer varje gång. I förhållande till de andra, även om man inte ser de andra, så blir det oftast en viss storlek. Lite mindre på sistone. Det viktigaste är att hela tiden känna att man är sann. Och att det känns som att man är i kärnan av det som är det allra viktigaste. Och jag upplever att jag bara kan vara det på riktigt när jag är i ateljén. Det är bara få stunder när det infinner sig, men då är det liksom som att man känns som att verkligheten är så här kristallklar. Och att man har någon slags kontakt som man kanske inte har i det vanliga vardagslivet. Och det är ju oerhört värdefullt att få känna den känslan. Det är så spännande, för då är det att plötsligt så bara målningen stelnar till. Som att den vill inte ha mer. Det ska vara så. Det är en ganska tydlig känsla. På sistone tid har det blivit det. Innan var det inte det. Då kunde jag hålla på hur länge som helst. Och det var mer deadlinen som gjorde att jag slutade, att jag var tvungen. Men nu tycker jag att det är som att målningen liksom säger ifrån mycket tidigare.